riktigt hej från oss och till dig. Det passar rätt bra nu när vi ska börja. Att ni kom just idag, just precis ikväll, just till den här lokalen. För utan en publik blir både text och musik ingenting annat än bara buller. Så det allra första ordet som vi säger här nu ikväll är en hälsning till er alla från oss båda och vårt kapell. Ett hjärtligt hej! Ett uppriktigt hej från oss och till dig. Det passar rätt bra nu när vi ska börja.